God morgon från Paretodesken måndagen den 30 november. Ja, sista dagen i månaden och november har det varit en stark månad. Vi ska prata med Longview Economics och Harry Colvin och se vad de tror om december. November was a strong month for markets. Global equities rallied very sharply in November. And with that, we saw lots of signs of exuberance building in markets last month. And a number of our medium-term models have been flagging up that exuberance, which is usually a little bit of a warning sign. So, for example, global breadth models have been moving very quickly up to high levels, close to their sell thresholds. Downside put protection in portfolios is really quite low now, and we have an indicator which is designed to warn of waves of risk aversion, and the strong month of November has pushed that model up towards sell levels as well. So all of that suggests that a case for a bit of weakness in December is really starting to build. Now in the near term, a lot of these models aren't quite there. They're not quite on their sell thresholds yet, and I think as a trader you would probably want to run with momentum for a little bit longer, but clearly signs of exuberance are building, and the risks of a bit of a wobble here are rising. And we had a sector rotation in November. Do you think you should be in a specific sector? Yeah, it's a good question. I mean, I think there's a bit of rotation going on out of tech and into cyclicals, and of course as we see bond yields moving up, a lot of that rotation will be aided by the move higher in bonds. Now some of that hasn't been working as well in the last few days. Bond yields have come off, but certainly over the course of the next several months and quarters, as the bond market prices in the full effect of the vaccine on the US and global economy, which we think will be the spark to release a lot of the stimulus. I think bonds are going to be pricing in better growth, stronger inflation, and with bond yields moving up. So the sector rotation theme out of tech and into cyclicals, I think, carries on over many months. And as you know, tech has been the crowded long trade of the year. Usually when trades get very crowded and long, it's not much time before all of that positioning starts unwinding. So you've got positioning, you've got global growth and inflation, and you've got the move up in bonds. I suspect that's going to be a theme for next year. Ja, och på Pareto så har vi pratat Millicom idag, Stefan Wård. Varför har vi tagit upp det caset? Vi gjorde som en refresher på det caset. Aktien har ju utvecklats väl här senaste tiden. Vi går igenom huruvida det finns ytterligare uppsida och varför Millicom kan tänkas vara en intressant investering. Och vi är positiva i båda de perspektiven. Vi tror att det är fortsatt bra med uppsida i aktien och att det finns ett riktigt attraktivt investeringscase i Millicom på lite sikt. Även i korta perspektivet. Så det är väl grunddragen. För aktien har ju haft det tufft hela året, även om de har kommit upp lite nu på senare tiden. Vad beror det på att de har haft så tufft? Ja, det är en mängd olika saker. Om man börjar med pandemipåverkan så var ju den väldigt hård i Latinamerika. Deras lockdowns var hårdare än vad vi såg i många europeiska länder, om man ska ta den jämförelsen då. Så det påverkade ekonomin kraftigt och man såg det antalet användare som försvann då. Så det var en kraftig påverkan i början. Sen så även Millicom har ju en hyfsat stor exponering mot Colombia och valutan i Colombia är starkt korrelerad med oljepriset. Så ett svagt oljepris är inte bra för den colombianska peson och det har historiskt sett haft en stor påverkan på hur Millicom har utvecklats. Så där har vi också sett att första halvan av året var ingen höjdare för oljepriset och det vägde säkert också på Millicom-aktien. Nu under hösten så har vi sett att i Q3-rapporten så såg vi en otroligt stark tillväxt i mobilanvändare, framförallt prepaid då, för Millicom. Och vi har även sett att oljepriset har stärkt, så det finns vi tror ju som firma att det kan fortsätta stärkas under nästa år och då tror vi att det kan ha en positiv påverkan, att det reverserar det här förloppet som jag beskrev nyss och att det kommer vara positivt för Millicom-aktien.
Sen i ett lite längre perspektiv så tycker vi att Millicom har en väldigt intressant position i framförallt, man har byggt den under de senaste 2 åren då genom ett antal förvärv i Centralamerika. Så där har man ju kraftigt flyttat fram positionerna, och även i Sydamerika har man en bra position i Paraguay och Colombia och Bolivia. Så att det är marknader som vi tror kommer ha en hyfsat bra BNP-tillväxt under flera år framöver. Man har en växande medelklass som kommer spendera mer på den typen av tjänster som Millicom levererar. Så grundförutsättningarna för Millicom att kunna leverera en hyfsad organisk tillväxt är goda. Och ur det perspektivet, om man då har en bra tillväxt på topline, starka EBITDA-marginaler rakt igenom för hela gruppen, så ska ju det vara gynnsamt då. Då handlas den på väldigt låga multiplar. En ytterligare aspekt som vi tror kan bidra är att man har bra kassaflöden som man kommer använda till att ta ner skuldsättningen. Och får vi ner skuldsättningen så tror vi att det kommer ha en betydande påverkan på värderingen för aktien. Tack så mycket, Stefan. Och tack så mycket. Vi är tillbaka igen imorgon. Då är det december. Ny månad betyder ny uppdatering av månadsportföljen. Så det blir spännande att höra vad vi gör för justeringar imorgon. Tack så mycket. Ha en bra vecka.